Men sådär, då var vi tillbaka med en ny drinkvideo. Idag så ska vi testa lite sommardrinkar nu under sommaren. Så vi har lite allt möjligt här från jordgubbar, apelsiner, lime. Så grabbarna ska få testa på sig något nytt. Det kommer vara ett helt nytt koncept de aldrig har testat. Lite mer svårare, man kan väl säga att det är lite mer cocktails istället för groggar. Jag kommer vara lite hårdare, kolla på lite fler kriterier. Ni som inte vet så är det jag som är Kasper. Jag är bartendern här som ska bedöma grabbarna och se vad de går för. Ja, Quail och Hancho. Tillbaka bakom baren. Ni kanske har saknat mig, ni kanske hatar mig. Men en sak är säker. Idag kommer Kaspers lever inte finnas kvar. Kommer jag satsa på drinkarna? Absolut inte. Men vet du vad? Woo back baby. Quail Hancho out. Nej men tjena tjena. Samuel vet här igen. Och jag gör lite armhävningar här och kingar runt som vanligt. Ja men det kan den. Men det där med alkohol, det är inte riktigt min grej. Ja, jag föredrar ju liksom någon proteinshake eller ja, men någonting i den stilen som bygger lite bickor, lite gains helt enkelt. Tanken idag, det är väl inte att göra så bra drinkar och goda. Det är väl lite tvärtom. Så äckliga som möjligt tänker jag. Så Kasper kanske spyr. Ja, det vore riktigt nice om det skedde. Jo, Tio herra. Precis tillbaka från Ibiza, paradisön, där alla fetaste klubbarna och drinkarna finns. Och nu är jag här, där baren är min nya mainstage. Sådär, då har vi deltagarna här. Hur känner ni? Jo, känner mig taggad första gången jag är med faktiskt. Jag var bakom kameran första gången videon. Ja, du var inte med då? Nej, jag var inte det. Jag och Cornelis, vi drog ju succé där i förra videon, såg jag. Det var... Du vann ju. Gjorde jag? Ja, du vann. Nej. Jo. Ja, det minns inte jag, men jag kanske vann. Fan vad kul. Ja, nej, men det är intressant. Idag är det ett helt annat upplägg. Idag har vi mycket finare grejer. Det är summer edition som du själv nämnde. Och det är... jag har ingen koll på läget. Känner du att du har mycket så här press på nu när du har vunnit den? Nej, det gör jag inte. Alltså, jag och alkohol är inte jättebra vänner. Ja, men jag förväntar mig ganska mycket från dig. Det gör det? Ja, okay. Men du har vunnit. Ja, nej, men jag vet inte. Är du bra på det? Jo, jag brukar slänga upp några... fina drinkar på party som man säger så. Jag har aldrig sett det, aldrig sett det. Jag har aldrig sett det. Nej. Stark minne ja, det är sockan från Cornelis. Oh, just det, den där. Väldigt bitter av sig. Som en sur jävla strumpa smakar det så. Jag saknar sockan och jag har gjort den flertalet gånger efter också. Kan vi dra? Ja, men vi kör på festen va? Just det, ja men då kör jag inte... Då är en annan. Vi bad om 5000 likes i förra videon. Vi fick 8000 och det var grym respons. Så tusen tack för det. Vill ni ha en del 3, lämna en like på videon nu. Jag vet inte hur mycket vi ska pusha för. Men lämna bara en like, får vi typ 10 000. Ja, alltså, jag vill pusha. Okej, okay, nej men 10 000 är bra. 10 000. Vi pushar för 10 000 likes så kommer en del 3. Skriv vad vi ska göra för typ av Det är något helt nytt koncept eller vad det ska vara för groggar, drinkar, allt möjligt. Exakt. Nu du ska ut i skogen och köra eller något. Va fan? På en båt, Viking Line. Vi kommer köra, jag tror det är 4 drinkar. Fyra cocktails kan man säga. Sen så ska ni få göra en, som förra gången, en egen valfri. Ja. Jag kommer bedöma er då på en metod, hur ni gör, hur mycket ni använder och renligheten under coronatider. Det måste vara clean. Okej. Attityd och sådär, är det någonting som... Attityden, det beror på alltså, vad ni har för attityd. Okej. Okay. Alltså, när man står bakom morgon, man ska vara glad. Mm. Så jag inte ser några... Tar du mutor? Om du har kontanter så tar jag alltid mutor. Okej, okay, nice. Jag är minuspoäng redan. Ja, jag vill inte se några sura miner där borta. Nej. Många skrev också att i förra videon att jag inte visade hur man skulle göra. Så det kommer jag göra den här gången. Så du kommer visa om man gör drinkarna korrekt liksom? Jag kommer visa dem först och sen så kommer de få göra. Men vi kommer inte få se när han gör drinkarna. Exakt. Och vi kommer inte få se när vi gör varandras heller. Alltså så här, för då kanske man cheatar lite. Fast jag kan säga så här, jag har noll koll på drinkar, alltså hur man gör och rätt och grejer. Ja, men jag är med på samma spår. Jag är med också, tror jag. Alltså det här är ändå svåra grejer. Ja, det är det. Det är svåra grejer. Är det här ett step up från förra? Ja, alltså det här är nästa steg kan jag säga. Så att ni kommer ha det jobbigt. Det kommer vara svårt. Nice. Då kör vi. Första sommardrinken då, så kör vi på en mojito. Ganska simpel och enkel drink. Går fort att göra. Vi behöver bara lite lime här. Det var en väldigt slökniv. Men så är det så här, det är ju en hemmabar då. Så då får man ju ta det man har hemma. Och göra bästa av saken så att säga. Så vi kör på så här. Ner med lite lime. Lite mynta. Bestämmer själv hur mycket mynta du vill ha av smaken. Jag brukar väl säga någonstans mellan 6 och 8 blad. Skulle vara perfekt. Som sagt, det går att göra den här på flera olika sätt. Jag är lärd på det här sättet. Så kör vi lite rom. En 6a. Ljus rom, Bacardi funkar perfekt. Samuels hemgjorda sockerlager. Det här ska bli kul. Ingen aning hur den här är. Vi ska väl se. Den verkar vara jävligt dålig för den är jävligt... Den är inte tjock. Så ska vi bara muddla den här lite snabbt då. Jag trycker bara rakt ner. Många brukar trycka och vrida runt den, men det tycker inte jag. Vi ska bara trycka för att få ut lite
saft och juice så att det blandas lite enkelt. Kan man bara röra om den lite snabbt bara. Så kör vi vår egna hemmagjorda krossis här som börjar ta sig. En jävla tjock bit där. Så måste vi bara röra om här lite lätt. Så enkelt, ta ett papper. Ta den längsta skeden du har hemma om du tar en barsked. Och så bara rör runt här. Är du klar med det? Ta pappret. Skicka iväg det. Så bara fylla på med, så bara fylla upp resten med is då. Helst krossad is ska det vara. Sen ska vi fylla upp med sodavatten då. Vi jobbar ju med Ramlösa original här. Fint ljud, hör ni ljudet? Sen kan man göra drinken lite fin då. Då kör vi lite en garnityr här då. Ett litet sugrör på ett litet parasoll. Och där har vi mojito. Välkommen, välkommen. Tackar. Det du ska få göra som du har framför dig, som du ska försöka härma, det är en mojito. Du kan ju se lite hur den är. Och det du behöver då, då är du rakt framför dig. Mm. Men du får ställa ut allt hur du vill. Men det är så här jag vill att slutresultatet ska se ut. Okej. Okay. Så du får isa dig fram lite. Ja. Allt som ligger på brädan är saker du behöver. Du har lite is här. Ja. Du har lite mer limes där om du behöver. Du har lite mynta. Du kan sprida ut och arbeta. Du har en hel här att jobba på. Ja. Okej. Men då kör vi. Då kör vi igång. Det är inget konstigheter det här. Jag gör min grej. Du har ett centilitermått här om du känner dig osäker. Ja, nej men det är... Skit. Sådär. Sådär. Vad är det? Det var kul. Kul va? Ja. Kul va? Sockerlag. Luktar King Kong om den. Sådär. Vad är det nu? Men, nej, men kör på ditt race. Ja, skulle man ha någon Ramlösa? Ja, jag glömde ta upp den. Okej. Okay. Yes. Alltså du har ju flera verktyg på bordet. Men vad ska jag ha verktygen till? Ja, men jag säger att det här är verktygen du behöver använda. Sen ja, om du vill använda dem så bestämmer du själv. Du har lite sugrör och parasoller här också. Just det. Ja, just det. Sådär ja. Grejen är, det handlar om att göra det med känsla. Och jag tycker ändå att jag har medfört lite känsla här. Vill du inte ha någon easy? Jo, men det kan vi ta. Tänk på hygienen här. Jag vet att en viss person efter mig kanske kommer att använda fingrar och sånt där. Men sån är inte jag. Jag har ju kollat mycket så här på bartenders, på klubbarna och grejer. De häller i liksom 90% is. Du gillar att servera till toppen? Ja, det är klart det är. Helst över? Ja. Man ska inte ha så mycket is. Jag vet själv när man kommer till klubben och beställer en vodka, Red Bull eller vad det kan vara. Så får man 95% is, 1% sprit. 4% röd tjur liksom. Det är inte kul. Vad fan säger du? Du gör såna grejer, det vet jag. Och sen tänker jag att jag kör rosa där. Mm. Vill du ha ett parasoll eller? Och så kör jag ett sånt här lite trevligt parasoll som jag sätter i. Så där helt enkelt. Och där har du min mojito-drink. Det här är din mojito. Så kan vi ställa Samuels här. Ja. Jag ska ta ett smakprov. Vad tycker du själv om din prestation? Jag tycker själv att jag gjorde en ganska bra prestation. Han tar ju två taste där. Och det betyder ju bara en sak. Att shit, vad god den här var. Jag måste ha det till. För det var så jäkla gott. Men det är bara min tanke. Alltså, vill du att jag ska såga dig nu eller senare? Nej, alltså jag kan ta alltid en smäll i slutet faktiskt. Då får jag tacka för dig. Jag tackar för mig också. Tack. Men du gillar den va? Jag tackar för det och så skickar ni nästa. Tja, Corre. Första drinken då är mojito. En klassisk... En mojito. Klassisk sommardrink. Det du har här, det är vad du behöver använda. Men du har hela barn och kunna lägga dina grejer och använda. Ja. Limen har du precis här. Okay, jag la upp den där. Okay. Så här ska slutresultatet se ut. Ja, det här är din alltså? Ja, så här ska slutresultatet se ut. Fan vad... Alltså, ja. Och jag har lagt fram allt du behöver använda då. Så det är bara... Så det är allt här? Yes. Myntan har här också. Och Ramlösan. Då kör vi igång. Ja, det är bara att köra igång direkt alltså. Förklara lite hur du tänker mellan stegen, vad du börjar med. Alltså jag har druckit i mitt liv kanske 2 mojitos. Mojito. Mojito. Mm. Så jag är inte så jävla vass på det känner jag. Men jag tror nog att köra en så här bra med mått nu. För förra gången körde man mest på känsla. Så jag tror det här blir jävligt bra faktiskt. Men vi säger att vi kör en 4 på den. Ja. Där är jag borta. Kör lite sockerlager där i tror jag. Mm. Där kör jag lite på känsla tror jag. Ja, men fan vad nice. Jävlar, det här kommer... Nej, men det är ändå du som dricker den så jag skiter i egentligen alltså. Det är jag som betygsätter det också. Ja, just det fan. Du vet, priset är ju 2 arbågar. Fan, jag glömde is. Vet du vad, då kör vi lite is så här.
Nej, vet du vad? Vi trycker ner mintan först, tror jag. Fan, jag glömde allting. Nu måste jag glömma den limen också. Fan, det känns så jävla jobbigt när Kasper så dömer den totalt, alltså. Men vet du vad? Jag... Fan! Helvete! Ja, vet du vad? Kör lime juice innan dig. Ja. Så. Kör vi så. Kör vi den här också. Sen är det viktigt att... ta lite inspo här från Kaspers. Så jävlar, kvättelime här överallt. Och sen så, vet du vad jag... Bam! Ja, kör vi ner en lime så. Så här tar vi isen också. Och de... Så kör vi så. Ja, men vad fan. Ja, det är kul att vara tillbaka bakom baren. Jag vet att Kasper älskar mig bakom baren. Men det är kul att se jag bara... Tycker... Du tycker... Ja. Du tycker för så... Va? Jag pallar inte. Du tycker för så toppa fingret. Det är en död fluga här inne. Jaha. Det är en död fluga. Nej, det är inte. Det är en fluga. Vad fan är det då? Jo, det är en fluga. Det är en fluga. Det är en fluga. Du tycker för så servera till gästen. Du har doppat tummen i drinken och är en fluga. Just det, corona. Fan. Nej, men det handlar inte bara om corona, det ska ändå vara hygieniskt när vi serverar. Tyvärr har en drink som du har pillat på poppen med och sen stoppar ner tummen där. Ja, men jag tvättar ju alltid händerna innan jag gör drinkar. Ja, jag är ju tvungen att smaka på den här, jag fast jag inte vill. Ja, jag tar rosen i slutet då som jag sa till Samuel. Fan, okej. Okay. Men det behöver inte vara, det behöver inte vara en roast. Nej, det kan vara, det kan ju vara bra. Ska vi jämföra nu lite? Ja, det kan vi göra. Kan du snälla låta min stå kvar och se att det här är exemplaret? Nej, men jag får tacka för dig. Du kunde skicka ner Theo. Så där Theo. Det är mojito då. Jajamän. Du gillar ju att hänga på olika barer och lite sommarvibes. Mm. Du har väl druckit en och annan. Det där är min. Det är så den ska se ut och vara. Det ska man fixa. Ja, men det är bara att köra igång och förklara igenom hur du kör. Både börja med och så vidare. Jag gör så här då. Jag tar lite lime. Han har skärt en jävligt fult här. Ja, det har jag. Yes. Jag börjar med det här. Två stycken. Då får du smak på Bacardin. Kör lite sockerlager här. Det där var något sockerlager tror jag. Vad har vi missat? Lite sånt där. Jag är inte klar än. Saknas massa grejer. Sånt där. Jag ska ner i botten. Just jävlar, jag har glömt det här. Fan, det viktigaste. Det har smält lite, men det gör inte så mycket. Vi jobbar med det vi har på hammarbaren. Ja, men jag gillar kreativt med lime ändå. Du känner dig klar? Ja, det gör jag. Jag gillar att joxet är här uppe. Du vill inte att det ska vara över hela drinken? Nej, för du ska kunna se sugröret och kolla igenom till nästa person. Kolla igenom till nästa? Om du sitter vid ett högt bord liksom, då måste du. Så spana på en brud eller? Jajamän, exakt. Så det här är brudet mojiton eller? Eller spana. Haff mojito. Om man säger det så. Ja. Ja, men jag får tacka för dig. Tackar. Tack. Nästa drink då. Vi kör en Aperol Spritz. Den här kniven är skitseg och jag är sämst på att skära. Men det borde bli bra. Det borde bli susen ändå. Sådär, då kör vi lite med den här. Ta ett vinglas. Så poppar vi den här rackan. Kommer grannarna tro att det är fest här borta. Fest. Nej, men det vi har jobbat med är hemmabaren, så som iskopa har vi en kattskopa. Ska vi ha 6 centiliter, då kör jag 3 sekunders regeln. Så vi kör 1, 2, 3, eftersom att det är mycket större mått. Så ska vi såklart ha en Aperol Spritz, så ska vi Aperol. Så kör vi 4 centiliter på den här. Och så behöver vi lite sodavatten då, så blir det ramlösa på det. Sådär ja. Nu låter jag den där skitfult. Men egentligen så får jag röra om lite så att smakerna blandas. Egentligen så bör man inte röra om, men det är bara något jag tycker om att göra. Här har vi en Aperol Spritz. Det där är Samuel. Drink cocktail nummer 2 eller vad jag ska säga. En Aperol Spritz. Så här ska den se ut. Mm. Mycket simplare än mojiton. Ja. Och du då framför dig det här, ja? Okej. Okay. Fan, gott med korv. Okej, okay. Men... Tycker du det är nice med dina fettiga fingrar sen, eller?
Okej, bara. Nej, nej. Okej, men jag ska göra en Aperol Prosecco då antar jag. Aperol Spritz. Aperol Spritz. Och du vet vad? Då handlar det om att göra sin jävla grej rätt här. Så där. Och han börjar anteckna direkt. Och han tänker, vad shit Samuel, han kan det här så bra. Nu är ju grejen så här. Jag har höga förväntningar. Ja, varför är det just på mig? Jag kan säga... Du vann förra. Ja, just det. Det här är en riktig så här föräldrardrink, måste jag bara säga direkt. Och sen så kan jag ju säga så att jag vet vad jag gör. Och då kanske du säger, nej Samuel, du har inte en aning. Men nu handlar det om att vinna och inte förlora. Därför köpte jag en kattskopa förut idag på grossen som vi... Använder som isskopa. Använder som is, exakt. Men det är så här, har man inte saker hemma, då måste man använda fantasin. Och det där är sånt som kan hända. Yes, där var det jag skulle ha. Inte mynta då, antar jag. Nej. Nej, för den var där. Och men som jag sa innan, det är en riktigt så här, du vet, föräldrar, sommardrink. Kör vi lite mer is här faktiskt, nu byter vi. Sådär. Och så, och nu tänker jag att någonstans i den stilen. Och sen gör jag faktiskt det motsatta. Du känner att du inte har glömt något. Sådär, spelar inte så stor roll egentligen. Nu gäller det att blanda runt det här så att allt kommer liksom överallt. Så att det inte bara allt är på samma ställe. Du tycker du har lyckats med måtten? Måtten tycker jag är jävligt fina. Du har gjort en väldigt snål drink. Skulle jag beställa en sån här på klubben och få in så här mycket, då skulle jag ge den fet höger och säga f*** you. Så ja, jag är nöjd med mitt mått. Drick den och njut! Du är nöjd med måtten. Jag är jävligt nöjd med måtten. Jävlar, han kollar på honom. Han tycker det är nice. Grabbar, han gillar min drink. Ja, men hur känner du själv då? Jag själv? Vad fan, vadå? Jag vet inte. Men vad tycker du? Jag ska lukta här. Känna skillnad. Min luktar mycket godare. Min har mycket finare färger. Min är mycket mer välfylld. Jag har en klyfta som hänger över, det är inte du. Ja! Ja, men du är nöjd. Mm. Men det ska man ändå vara. Det är klart som fan man är nöjd. Det är som att ha gjort uppkörningen, kört bil. Då frågar man alltid. Ja, hur tyckte du att körningen gick? Är du nöjd? Självklart är jag nöjd. Ja, så får man ändå kugga. Jag blev godkänd kan jag säga direkt. Med det sagt. Tack. Tack. Jag tycker kava Aperol. Ja, det är sant alltså. Det är sant. Jag är taggad. Eller Aperol Spritz egentligen, ja. Så här ska den se ut. Det är några tre huvudingredienser. Då är lite sånt där, då lite mer här. Ja, exakt. Nej, vet du vad? Jag tror jag kör bara... Du har is där nere också med kattskopan. Ja, just det. Det där är så sjukt. Det där är så sjukt. Okej, men vet du vad? Jag börjar med att hälla på isen här. Och sen viktigt nu i coronatider att man inte använder de här fingrarna upp. Ja, just det. Ja, oh, nice. Ser du det här eller? Fluga på provflaskan. Det här är nog den värsta drinken jag vet faktiskt. Jag har druckit här en gång och aldrig igen känner jag. Så vi kör ner en. Men om du börjar jobba i bar nu så måste du... Ja, då måste börja... Du måste ju kunna den. Fan, det är sant alltså. Det är sant. Så vi kör lite. Oh, jävlar. Nej, men det här blir bra. Så känner jag. Jag tror inte man behöver så jävla mycket mer egentligen. Mm. Sen känner jag att jag vill gärna komma ner med en apelsinskiva. Yes, sir! Det är så här man inte nuddar frukten. Sådär. Sen är kava ner i den här skiten. Prosecco. Samma sak. Ja, okay. Ja, fan. Prosecco. Ja. Kava. Mm. Skaka lite sådär för att kunna blanda. Blanda runt där. Ja, exakt. Jag gillar hur du tänker, Så, jävlar. Och vet du vad? Kunde man använda det här också? Ja. Säger du. Mm, men vet du vad? Jag tycker vi tar lite grann här. En liten sipp. En liten skvätt liksom sådär. Sådär. Inte överdrivet mycket och vet du vad? Jag tror jag faktiskt... Du känner dig nöjd? Jag känner mig bekväm där alltså. Jag vet inte riktigt om jag har glömt någonting nu, men det känns inte som det. Så. Testa den här jävlar. Vet du vad, om du tar ett sugrör här tror jag. Ja. Om du gör så här och så bara... Eller här, jag kan göra det åt dig. Vad ska jag förvänta mig? Aperol och kava, tänker jag. Och sen, inte lika stark känner jag. För nu har jag haft i lite... Inte lika stark. Soda, klubbsoda där liksom. Ja. Fan, garvar åt. Vad garvar åt? Men jag är nöjd. Ja, men Theo, Aperol Spritz. Hur känner du? Den här gjort förr. Du har gjort den förr? Gjort förr. Ja, men ska jag ha höga förväntningar? Så jag tror att jag kan den bättre än dig faktiskt. Så... Ja, men då kör vi. Frågan är om jag ska betygsätta dig på den här drinken. Det får vi se. Där, du har ju mitt där som exempel. Mm, jag ser det. Och så har du is där nere till dig på höger sida. Ja, så var det också. Okej, nej, men då vet jag. Då vet du. Kan du ta över den här jävla showen om du vill? Ja, nästa. Okej. Okay. Vad har min jävla kattspade?
Du är klar? Känner du dig nöjd? Jag är klar. Vad ska jag förvänta mig? En stor... riktig jävla... redig käftsmäll. Ja. Ja, men får jag tacka för dig. Tackar. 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 Cocktail 3. Du ska köra en strawberry daiquiri. Man vill inte ha en varm drink, så vi kan börja med att kyla ner glaset. Pling plong, skål. Fan vad vattnigt. Då ska vi blända den här nu. Vi kommer behöva använda en mixer. Kommer jag bara freepora rakt igenom. Fyra av den här. Jordgubbslikören. Åh, för fan vad gott det luktar. Sådär. Och så behöver vi lite jordgubbar. Om man vill inte ha det här, så vi skör dem lite enkelt bara. Kloffar ner en 6 styckna. Klarar man ur fingrar. Och så behöver vi en skopa is också. Sådär. Och sen så bara... så kör vi bara igång den här sen då. Nu har jag låtit den stå. Kan man alltid kolla och öppna. Se konsistensen. Där flög den. Jag tycker den är lite för lös. Så vi ska bara ta smakprov lite snabbt här. Den är bra. Den är bra. Lite mer is vill jag ha. Och sen nu när vi har kylt ner glaset, så bara ta den här isen. Skicka ner den i samma. Du vill servera den. Kall drink. Här har vi en. Åh, fy fan, det höll på att gå snett. Strawberry daiquiri. Åh, fy fan vad gott. Fy fan vad gott. Tjena! Du ska ha strawberry daiquiri då. En strawberry daiquiri. Nej, inte daiquiri, utan daiquiri. Daiquiri, okej. Okay. En sån här. En sån här som du står och sipprar på det. Ja, men trevligt, mysigt. Du har allt på bordet här du behöver. Ja, är det allt där? Den ska in i blenden då. Inget sockerlag. Inget soda. Du har allt på bordet. Ja, men vad fan, jag vet ju inte. Den ska in här. Mm. Ja, men vi kör igång helt enkelt. Vi kör igång. Och det gäller att vara en konung här. Och inte göra för mycket och inte för lite. Så är det med det helt enkelt. Så är det med det. Nej, oj, just det. Inga händer. Oh, helvete, jag ser. Kör lite. Jo, gubbar här. Nu har jag vet inte hur många man ska ha. Jag vet inte vad det är för drink. Jag har aldrig hört talas om det. Men det gäller ju bara att hitta sin grej. Vad man är duktig på. Jag gillar snacket, det gör jag. Du gillar snacket? Jag gillar snacket. Ja. Vem vet, jag kanske är en konstnär liksom. Ja, men man ska ändå freestyla lite. Det är kanske fan man ska freestyla bara. Mm. Du plockar inte upp den. Vi kör en ny helt enkelt. Fan gott om jordgubbar. Har inte igår. Sådär ja. Ja, men någonting i den stilen känner jag. Mm. Det är vad jag känner. Ja. Inte vad du känner. Nej. Så med det sagt så håller jag... kniper igen kakhålet. Och så mixar jag helt enkelt. Sådär ja. Någonting i den stilen kan jag redan se nu att... vi behöver lite mer sånt där. Jag får lite färg i det hela. Luktar det riktigt... riktigt drink här. Fan händer. Sådär ja, sådär ja. Fan kul. Nu är det ju lite så hur tjock man vill ha den och så vidare. Kanske blir lite ice. Det är sant. Så, nu ska vi hälla ner. Ja, och jag tänker att jag matchar den här gången faktiskt. Kör vi sådär. Som grädde på moset då, så att säga. Kör vi en liten flagg på det hela. The red flag. Du tror att jag är klar där va? Helt ut och cyklar. Klart så fan vi ska avsluta med en jordgubbe. Sätter vi den på sniskan. Skar upp den lite fint där. Kan man ju sätta den så där om man vill. Och sen så kan vi ju trycka ner den där. Och sen kan jag säga varsågod och ta ett smakprov. Fan vad nöjd jag blev. Vad är det här för trevligt? Jag måste bara säga att jag är jävligt imponerad. Ja, det är jävligt det. Ja, men för jag tänkte att jag skulle mindfucka med er. Så jag skulle inte lägga någon garnityr alls. Ja. Och se om ni själva skulle göra det. Ja. Jag är jävligt stolt. Ah, det är jag jävligt stolt. Vad kul att höra. Jag är jävligt stolt över dig. Nice. Den ser jävligt trevligt ut. Ja. Jag hade bestilt den och blivit jävligt nöjd. Ja, tänk om den är god då. Då är det... jag kan säga en sak. Mm. Du hade för lite jordgubbar. Ja, vi hade det. Ja, du hade bara tre. Det var lite snålt. Skulle du säga 6 där? Jag vill säga en grej. Ja. Det är en geting här nu. Som jag kommer doda. Så. Ja. Den lever. Den är bra. Den är jävligt bra. Det var bara att du hade flitit jordgubbar. Ja, okej. Okay. Hade du haft lite mer jordgubbar så hade du fått en full pott. Jävlar vad god den var! Vad är du klaga på? Den här var inte dålig någonstans. Nej, men jag säger att du hade fått en full pott om du hade haft alltså, typ 3 jordgubbar till. Wow, okej. Okay. Ja, jag tackar för mig. Jäkligt kul att råkas. Det är kul att se. Ja, kul att vi hörs och ses. Så där kollar du. Yes. Strawberry daiquiri. Du har en ingrediens här. Och det ska ni i mixen. Skämtar du? Nej, du ska mixa och sen ska jag hälla upp. Ja, men... men va? Okej, men då kör vi. Men vet du vad? Jag börjar... varför...
Ja. Ja men nice, såg jag, har man is, vet du vad, jag tror man har lite is i den. Så man, bara lite grann liksom. Du ska ha is i, jag glömde säga, du behöver is. Ja, du behöver is, ja. Okej, men då så. Det här, kattskopa liksom, vad kan man ta ut den här så här? Det kan du. Det kan jag. Sådär då. Så, klassar lite jordgubbar här tänker jag. Och jag har tvättat händerna. Det är ingen corona här någonstans, ska vi se. Jag tänker att vi har i 4 stycken jordgubbar här i. Mm. Och sen så kör vi spriten där i sen. Ja, men det här är, känns som en riktig sommardrink. Det är det kan jag säga. Ja, jäklar. Fan vad det är, så här jordgubbar. Mm. Man, nej, ingen lime. Ingen lime. Mm. Då slice de lite snyggt så där. Bam! Så tar vi den där. Och jag tror den här, det här är en ganska stark drink tror jag. Som är god. Så kör vi en halva där. Och det här har jag ingen aning om. Vad fan är det här? Nice. Då vi kör. Jag tror man inte behöver så jättemycket egentligen, men vi kör en sån och för lite extra smak så tar vi lite till bara. Jag tror det känns ganska bra så faktiskt. Så det är nästan som att jag själv skulle vilja ta en klunk av den här drinken faktiskt. Men jag kör ju bil idag så det händer ju inte riktigt. Nu ska vi se här. Vad de har bara spilt jordgubbar överallt nu. Åh! Ja. Sugrör. Du kan inte säga att det där inte ser bra ut. Och vet du vad? Det här blir jävligt trevligt nu. Lite extra jordgubbar vid sidan av liksom. Man får ha det lite extra stylish. Sådär. Du känner dig färdig? Sugröret var det. Nej, men det är i där. Jag känner mig färdig faktiskt. Den är bra. Den är god. Den är god alltså. Jag måste bara säga så här, du gör det också bra. För jag tänkte inte lägga på någon garnityr för att se om ni själva skulle använda fantasin. Även fast det är bara en liten sån så gör det gör hela saken bättre. Ja, jag blev lite nojig där när jag skulle... Nej, men det är bra. Alltså ja. det är pluspoäng. Alltså, för att jag trodde att ni bara skulle köra så här. Drink, liksom. Ja, nej, bara, men jag känner så här bara... Men du använder fantasin och det är kul att se. Exakt, vinner jag. Jag sa bara att det var ett litet plus i kanten. Det verkar som att jag vinner. Lite för mycket sprit. Lite för lite jordgubbar. Men annars är det bra. Det är nice. Nej, men det är nice att du nagar dig till, måste jag säga. Sweet. Plus. Tackar för dig. Tack så jättemycket. Theo! Välkommen. Tackar. Hur fan har du gjort? Har du varit i krig eller? Ja, på jobbet. Strawberry daiquiri vill jag ha. Jajamän. Det du har framför dig det här. Du får såklart använda fantasin hur mycket du vill. Jag har inget glas. Det löser jag till dig. Men allt ska i här och blandas i alla fall. Okej. Okay. Så du kan börja med att skicka in lite och använda fantasin hur du vill. Jag börjar med så här. Kör lite strawberries. Du behöver is också, glömde jag säga. Men hur känner du själv då, Theo? Hur har det gått? Om vi ska bara ha lite stelprat här. Den första levde sitt egna liv liksom. Ja. Nummer två, lite mer hemma. Lite mer hemma. Alltså, kan jag säga, det går typ inte att göra fel, det är bara styrkan på den. Det är det. Det handlar bara om smak. Skulle du säga att det handlar bara om att få rätt smak till? Ja, det är det. Den här var typ fett bra till det här, för den droppar ut allt vatten. Vad är den här för något? Är det alkohol i? Nej. Nej, det är inte det va? Om jag får fråga, när du har kört det här, skulle du kunna tänka dig att stå i baren sen och jobba? Ja, det pass. Tror jag. Det tror du. Lätt. Nu är jag klar. Ja. Jag sa att du får göra vad du vill för att jag själv har ingen garnityr. För att jag vill att ni skulle använda huvudet. Lite B och bara trycka på en jordgubb. Nej, det ändå... Va? I utlandet gör de så. Du har bara langat drickor i Sverige. Nej, men det är lite B och bara köra en jordgubb. Du kunde ha gjort en lite finare, lite annorlunda. Nu sitter du bara och pillar på skiten. Ska vi testa smak? Fan, ni är ens därför. Det är en cocktail eller? Ja. Du har lyckats med smaken helt. Jag har det? Ja, det har jag. Hej, vad sjukt! Ja, lite för mig. Får jag testa? Ja. Var typ så här. Den här var fucking djurig alltså. Ja. Du har lyckats med smaken helt, men jag hade velat se något roligare än en jordgubbe. Ja, men den tar jag och käkar ändå. Pina colada, quick då. Egentligen så kan man göra den på två sätt. Du kan antingen skaka den eller köra den i blendern. Men vi kommer göra på det snabba sättet. Med den här slöa kniven, så vi kommer göra en quick. Kommer behöva ananas, färsk. Sådär ja, så behöver vi inte ananasen nu för tillfället. Vi börjar blanda, då ska vi ha en rom här, 4.
Sen går vi rakt över på Malibu här. En två Malibu. Så går vi på den här, en fyra. Kokosnötssirap. Och så ska vi ha en sexa ananasjuice. Och eftersom det här är mycket större lock så kör vi på 3 sekunders regeln då. Så det är en, två, tre. Och nu när man har lagt ner alla ingredienser kan vi samtidigt kyla ner glaset. Bara för att få det lite kallt. Så behöver vi lite is i drinken. Och så bara börja skaka. Oh, det luktar gott. Och här har vi en pina colada. Vad fan håller du på med? Langa brickan. Som vanligt, nu är det dags. Ja. Vad händer? Pina colada på det snabba sättet. Så du kommer behöva skaka den. Oh, fy fan. Har du allt som ska ner? Jag har inga bra minne från att skaka med sig så. Nej, jag kommer ihåg den. Ja. Spriten där. Spriten, exakt. Men okej, de här bären ska också ner. Ja, men jag har sagt vad som ska ner nu. Alltså, men du sa någonting om de här. Nej, men här har du min, hur den ser ut. Ja, men då ska inte de här i antar jag. Men varför står de här? Men jag sa här, jag pekade. Ja, okej. Okej, nice. Och så is där nere som sagt. Is där nere, vi kingar i lite grejer helt enkelt. Här har också is, fungerar väl lika bra. Mm. Men jag tänker att kattlådan är bättre för den tar bort all vattnet. Det gör den faktiskt. Kör vi lite kattgrejer här då. Nice. Bartenders gillar ju när det är mycket is liksom. Som jag sa innan, det är bara att kolla på klubbarna liksom. Hur ser det ut där? Nej, men jag såg på TikTok faktiskt. Då var det ett glas. Han ställde det sådär. Mm. Tryckte ner en fet isbit som täckte hela glaset. Mm. Och sen var drinken klar. Det var bara is? Det var bara is. Just det, nej, han tog ett sugrör, en tandpetare, trycker ner i spritflaskan och snurrar runt här på kanten. Så man ska smaka lite sprit när man sätter... Ja, men det där är så här scamgrej. Det finns sånt i USA. Det finns sånt. Ja, det finns sånt. Det finns sådana bartender som gör sånt. Det är så här scamgrej. Ja, du är en sån. Nej. Nu kör vi igång. Lite kokosnöt. Kokosnötgrej. Jag tror inte man ska ha mycket där, jag bara en känsla. Mm, men det är bra, man ska gå på känsla. Man ska gå på känsla, det är så vi rullar här. Vi kommer köra en sån här rackare, bam, bam, bam. Nej, det kommer inte alls göra. Då har vi freeze eller bara lite Bacardi. Så där och sen kör vi lite sån här plingplong, lite juice. Lite pineapple kush. Lite pineapple. Lite ananas, 100% ananas står det, men det tror jag verkligen inte att det är. Det är golden, nej. Gold, glock and gold. Glock and gold, De som vet, de vet. Vi kör lite Malibu på det hela. Då kör man allt den här. Bam! Skitsnyggt. Och sen vet du vad vi gör? Shake it, shake it! Fan! Jag tror det gick dåligt för mig när jag skulle öppna. Kör vi sådär. Ska vi se här. Ska väl upp det här trevliga konungskapet. Får vi se hur det smakar. Hoho! Perfekt! Vem kan som är jättebra? Så skär vi en. Så där. Sätter den lite snyggt så där. Ja, men jag kör faktiskt en guldig också här. Bara en känsla jag fick liksom. Där sätter den lite trevligt så där och så kör vi ett grönt sugrör som dig. Jag säger drick och njut. Drick och njut. Vad ska jag förvänta mig? Nej, men du ska förvänta dig lite summer vibes. Jag älskar ananas. Jag älskar sommar och sol och grejer. Vi har ananas. Det är sommar och det är sol nu. Mm. Så det kan inte smaka dåligt här. Made by V2 också. Så det kan inte vara dåligt på något sätt. Vad tycker du, chefen? Den är bra. Den är bra alltså? Ja, den är bra. Den är bra? Det är bra. Ja. Lite fel mått hade du, men den är bra. Men fel mått, alltså vadå? Jag kan ju fortfarande freestyla till och med ett rätt okej mått. Ja. Men det var inte... Jo, men den är bra. Den är bra? Ja. Ja. Jag får ju säga själv faktiskt att jag har lite finare färger än vad din har. Det är för att du är med ananasjuice. Ja. Mm. Och ananasjuice är gott. 100% ananas, som det stod. Men den är god. Den är det va? Mm. Men jag känner ju så här. Bara för att kinga till dig lite. Smaka på den här rackan nu. Och vad ska jag förvänta mig nu? Nu kan du förvänta dig lite... Lite King Kong. Lite King Kong vibes. Lite King Kong vibes. Lite skidbacke. Lite skidbacke. Ja. Lite sommar och sol eller? Lite sommar och sol. Absolut. Självklart. Det var inte typ så dåligt. Det var nice. Det var inte så dåligt. Fan, det är gott alltså. Nej, men alltså det var ju bättre än vad jag förväntade mig. Jag går nu. Gör det. Jag vill inte ha det här. Ja, men är det bra eller?
Fan vad nice. Alltså man är lite groggy efter att göra liksom så här. Alltså du har inte druckit ett skit. Nej, jag har inte druckit, men man är lite så här. Men och till Rålis med. Ja, fan det är sant. Vad ska vi göra? Pina colada. Pina colada. Gjorde vi den här förra gången? Nej, men fan vad bra. Men det är ingen min namn, men nu kör vi. Pina colada. Ja, exakt. Place, här har vi allt det här. Kattskopa, vet du vad? Jag tar is här nere. Men lite smidigare. Oj, oj, oj. Nej, den här gick inte. Ja. Nu kör vi på. Nu kör vi. Känns, det där känns, ja, det känns bra. Ja, freestyla lite. Men jag kör lite freestyle. Mm, det är som man ska göra bara. Exakt, för jag tänkte förra gången, då var det lite mycket alkohol. Så jag försöker dämpa lite med det just nu, känner jag. Fan, du dömer som fan. Jag tror inte du tänker på dig själv, men du är riktigt dömande. Jag kollar ju bara på det. Ja, men exakt. Men man får... Nej, precis, vi kommer ursäkt. Vi ska se Kaspers blick, IRL. Den är väldigt sexy. Den är helt skitsad. Jag vet inte vad jag gör nu. Faktiskt. Men jag tänker att jag tror inte den här har ananas i sig, men jag tänker att jag kör lite så här små nice slicer här. Kul att se. Kul att se att du gör någonting helt annorlunda. Jag vet inte om du ska göra någon jävla dessert till någon, men det blir dessert till dig liksom. Den vet, den här kanske är mycket bättre än min. Så. Nu ska vi se så, och sen ska vi skaka den här jäveln snabbt som fan nu. Vet du vad? Jag gör så här innan is i glaset lite grann så där, inte så jättemycket. Nu, skaka. Får man se ett leende? Släpare. Det är det här som är så jävla bra för. Jag tror den här är trasig. Det är verkligen inte. Den är fett kall alltså. Den ska ju bli kall. Alltså nu är det pina colada över hela skjortan här. Alltså, skiter i. Fan! Du gick på gym va? Jag går på gym. Du går på gym? Jag går på gym. Kul att se. Så är det. Sorry, jag ska inte ljuga. Train on it! Train on it! Kör det ernst. Boom, bam, boom, bam, bada, bam, bam, bing, bam. Så, och tada. Alltså, en pina colada. Du har lyckats med smakerna. Alltså, jag har lyckats. Du har lyckats. Ja, lämnar du det så? Jag lämnar det så. För tack för dig. Tack så mycket. Men innan vi fortsätter så vill jag bara köra till Kicker Balboa. Du vet vem det är. Ja, då kör vi. Du behöver den. Mm. Du behöver den. Och du behöver den. Och du behöver den. Du behöver skaka skiten. Och här har du min. Behöver is. Ja. Pina colada. Getting cold in the rain. Ingen is kvar liksom. Schysst. Så kan jag en drink på det här. Jag har inte mer is så det här får... Ja, men det får duga. Det får räcka. Det får duga. Lite coconut. Fan. Du är på fyllan idag. Välkommen till Ibiza. Oj, helvete, det är lugn. Skrämmer mig. Måste du glo min drink? Shake it baby, shake it. Får man se ett leende? Du tänker så du. För att få lite extra färg på den tar jag en röd faktiskt. Oh, är det så här Ibiza eller? Jajamän, Ibiza vibe. Mm. Det är så vi rullar där borta liksom. Ja, du är därifrån? Jajamän, det är. Fan vad kul, ja. Det visste jag inte. Si. Si, senor. You speak Spanish? Yes, no? Si. Det ser som att det är något jävla kryp som flyter runt här inne. Den är god. Mm. Den är god. Mm. Nu har rätt bra smak. Mm. Tackar för dig. Tackar. Tack. Har en röding eller? Då kör vi sista grejen då innan de ska få sin valfria. Nu på sommaren, det har blivit så jävla populärt med hotshots. Så jag tänker att grabbarna ska lära sig hur man gör en. Och det enda jag kommer kolla på det är hur de skiftar. Så jag hoppas att de gör det lite bra med skiftningen. Annars blir jag lite förbannad. Jag tänker inte snåla med Galliano. Tänker inte göra. De gav mig inte det lättaste verktyget här. Men någon precision här. Oh, den är fan inte ens helt perfekt. De vill inte ha egen grädde så då kör vi betonggrädde kallar jag det för. Åh, fy fan vad snuskigt ljud. Så där lite betonggrädde på skiten. Så har vi en hotshot.
Tja! Du ska få en hotshot. Nice! Och den där kommer kolla på det är att du kan skifta lager då. Så att det blir tre lager. Okej. Okay. Det här, alltså... Jag ska vara helt ärlig, jag har aldrig testat en hotshot i hela mitt liv. Har du inte? Nej. Va? Jag har aldrig gjort det. Jag vet inte hur det är. Jag vet att det ska vara kaffe i det. Alltså, ja, det är ganska gott. Ja, jag gillar kaffe. Ja. Men vad är det här för något? Galliano. Okej, någon vaniljlikör, eller? Ja. Luktar ganska trevligt. Eller ja, nej, det gör det inte alls. Men okej, så det är bara en shot jag ska nu helt enkelt. Ja, exakt. Och du ska få dem att skifta sådär. Så då är allt du behöver. De här tre grejerna. Ja. Hur fan ska jag göra det? Okej, den är ljus i botten. Då antar jag att man ska... Du har en sked om du behöver hjälp. Shit, det här kan inte vara så jävla svårt. Du eller vad? Har... Okej. Vad är det? Fuck. Ah, okej. Okay. Nej, men det är lugnt. Det är lungan, boys. Det är lungan. Det är sånt som händer när man är plingen, eller? Alltså, jag tror de här två smakar exakt likadant. De kanske inte ser likadana ut. Ja, men jag skiter i smaken. Jag sa bara att jag ville se att du kan skifta lager. Ja, och det kunde inte jag. Hur fan gör man det? Man måste ju trolla fram det där. Jag sa ju att här har du en sked. Ja, men vad kan en sked göra åt det där? Men jag kanske inte här. Jag kan... Nej, för att så här gör du. Du häller först Gallianon. Ja. Sen lägger du skeden så ska du bara tippa på toppen. Nu kommer det lägga sig ja, så. Ja, jag såg det. Det är ett jävla magitrick du måste göra. Nej, tack för det. F*** you. Vad fan säger du? Vad fan säger du? Nej, låt mig gå in! Låt mig gå in! Det du kommer få göra då är hot shot. Det enda jag kommer vilja se är att du kan skifta lager så att du ser det är tre lager här. Okej. Och det du har är en sked, kaffe, Galliano och lite betonggrädde. Betong? Ja, nice. Vet du vad? Nu kör vi. Alltså jag har aldrig gjort hot shots. Vi ser hur det här går. Det verkar se bättre ut än sommar redan nu. Ja, är du taggad eller? hade jag beställt in en shot, hot shot och den här hade jag kört upp Gallian. Vet du vad? Jag bara, vet du hur stilla jag var så här? Jag bara okej. Alltså, bara, nej, hade jag beställt in en sån här och du hade serverat den, hade jag kört upp Galliano-plasten i röven på dig. Alltså, hur jävla dålig kan man vara med grädde? Jag står vid fönstret och bara går ut och bara hoppas han failar så bara ser jag. Hälften är ju för fan utanför. Gå upp, gå härifrån. Fan! Gå härifrån. Jag tar med en flaska. Nej, jag är klar med dig. Det du ska få göra då är en hot shot. En klassiker. Ja, en klassiker. Det är ganska populärt på sommaren. Mm, på Ibiza också. Ja, på Ibiza också tydligen. Yeah. Det enda jag kommer bedöma är att det ska vara tre lager. Okej. Okay. Du ska skifta. Du har en sked, kaffe, Galliano och lite betonggrädde. Betonggrädde. Ja. Vi kör igång då. Har du gjort en hot shot någon gång? Jag tror det. I Ibiza då eller? Jajamän. Det har jag gjort. Mm. Och när var det? 82 eller? 83 tror jag. 83. Stadig med handen där va? Där går ju åt skogen. Mm. Där har vi min hot shot då. Grattis, var som lyckades. Tackar. Sådär då. Då har grabbarna gjort alla drinkar och shotten som de skulle göra. Så nu ska de göra sin egna och det ska bli intressant och läskigt att se vad de gör. Jag vet inte om de kommer vara seriösa eller om de kommer bara driva med mig bara för att. Men det blir kul att se, så nu ska vi se vad de har att erbjuda. All right, det var dags för mig att göra min lilla egna drink här. Och jag har ju tänkt ut exakt vad jag ska göra ungefär. Jag tänker att jag kommer köra på en liten skruven. Lite skruvvariant. En sommarskruv helt enkelt. Det är det jag kommer säga till Kasper att det är en sommarskruvdrink. Men det egentligen är, det kommer vara något helt annat. Och det kommer ni få se nu. Nu är den getning på mig. Så jag tänker ju, den kommer vara lite halvnice till en början. Sen kommer det eskalera mot slutet. Ni kommer förstå vad jag menar. Så vi börjar med lite sån här konung. Sådär, jättebra. Skitbra. Sen kör vi lite mangojuice. Luktar jävligt gott faktiskt. Snyggt. Sådär ja, någonting i den stilen. Kanske lite till. Oj, nu skvätter jag lite. Men det är sånt som händer här bakom baren. Nu har vi tyvärr ingen is, allt är slut. Skittråkigt, men det är sånt som händer också. Bara för spice till lite ännu till. Lite Bacardi. Målet idag är ju inte att göra goda drinkar. Det har inte varit mitt mål alls under den här tävlingens gång. Jag vill bara att
Kasper ska jag spy av min drink, då är jag nöjd. Yes, press i lite lime, bara för att. Vad det smakar lite mer för jävligt, eller kanske blir skitgott det. Det värsta, tänk om det här smakar skitgott. Den slank ur fingrarna. Men det är sånt som händer också. Händer även de bästa, inte mig då. Jag är helt jävla klibbig här, men... Så är det ibland. Så där lite skummigt, skittrevligt, skitnice. Upp med den där. Okej. Perfekt! Mått! Ögonmått, det är alltid det bästa måttet. Så där, nu skulle vi nästan kunna toppa med lite mer grejer. Eller lite sån här... Plingplong, så skitbra. Och nu damer och herrar, nu är det dags för skruven. Nu ploppar den fram här. Jävla lång den var. Och det här kommer vara lite en dekorering, skulle man kunna kalla det. Ja, det ser gott ut. Luktar gott. Nu kommer vi stoppa ner den där. Uff. Jävlar. Vet du vad vi gör? Vi gör så här. Smakar fan okej, okay, helt ärligt. Ja då. Okej, okay. Nu kommer den hängande där. Det kommer den alltid göra. Det kommer vara liksom the vibe. Men, ska vi se vad vi kan trolla upp i bakfickan. Den här drinken heter då Sibbeskruven. Sibbeskruven heter den här drinken, inte sommarskruven. Så det jag tänker då är att vi kör en Siberia. Jag vet att Kass bilar den här snuten. Så jag åkte och köpte den här dosan endast för den här drinken. Det här är ingenting för mig, om man säger så. Så jag tänker att vi kommer kinga ner den där lite grann. Så låter vi den bara verka ett tag där. Okej. Ja, nu har den simmat där några sekunder. Skitbra, men vi är inte klara där. Nu ska vi ta en till här. Jag har karambiten. Den är till för det här. Ska jag göra ett litet jack här. Öppna upp lite, sådär ja, perfekt. Här har vi då Siberia. Och sen ska vi då pilla i lite här på toppen. Inte för mycket, för då kommer man fatta. Sådär, skitbra. Målet är ju, det sjukaste vore ifall han inte märker det här och säger att det är en skitgod drink. Då kommer jag nog in... Ja, Daniel, du måste hålla käften. Om han inte märker det, då kommer jag låta han få se det i, alltså på video. Men nu är det ju svarta kon här. Vad ska jag säga till er? Lite jord. De rörar, jag presenterar er min drink. Sibbeskruven. Glad sommar. Yes, så då är det egentligen min tur här att göra min egna drink. Grejen är, jag hatar passionsdrinkar och sådana så här riktigt fruktiga. Så jag kommer göra en lite så här surare lime, liksom så här... sur jävla drink liksom, och vi tar inte den. Så det är vad jag kommer köra på, och jag kommer mixa min egentligen. Det är det som är skillnaden. Så egentligen, det jag vill ha i först är lite sprit. Nu har inte jag något mått här, men vi kör... Oj, bra man drar korken också. Så vi kör lite... Vi kör faktiskt på känsla nu också, som fan. Eller jag skulle gärna vilja ha det där måttet faktiskt. Vi kör på ganska mycket lime juice här. Yes, vi kör en hel 4 där. Åh, jävlar vad luktar lime. Nice. Nej, men till det så ska vi ha lite jordgubbar, tänker jag. Som vi ska mixa där i. Det är egentligen därför jag använder mixen överhuvudtaget, för att kunna få lite så här slushig känsla. Tyvärr så har vi ingen is dock. Jävligt tråkigt. Men det blir bra ändå, tror jag. Sådär. Då har vi jordgubbarna där. Ner här. Fan, man skulle vilja ha is till. Men istället för is så tar vi mynta. Jag känner så här, fuck it. Egentligen, nu kommer det inte finnas någon mynta kvar till Samuel, tror jag. Men tough life. It is what it is. Så, okej. Okay, då har vi sprit. Vi har lime. Vi har jordgubbar. Vi har... mynta. Och jag vill ha lite mer jordgubbsmak i det, tror jag då. Så då kör vi. Jag tror det där räcker faktiskt. Se vad vi har för gott här under. Har lite... Ja, men det här är ju så här persik, vet du vad? Lite grannskalar inte. Så, jättebra. Och mer än det tror jag inte jag behöver någonting riktigt. Så jag tror jag kommer dekorera skiten på slutet. Så. Yes, så då fick jag ett glas där, nytt och varmt faktiskt, direkt ur diskmaskinen. Och jävlar, det är fortfarande klumpar kvar i. Men det här blir skitbra, för vet du vad jag helt ärligt funderar på att göra? Funderar på att faktiskt, alltså why not liksom, det är så här, det är greaser. Så vi prövar lite allt möjligt i det. Ah, okej.
Alltså det här är så jävla dåligt i Hjälsta. Någonting säger mig att jag vill också ha i lite vatten. Ta en sked här, tänker jag också bara, vet du vad, vi kör ner det här. Det är lite skum över det här. Mm. Jävligt skumt. Alltså hur nice är inte det här att man har liksom så här blandat allting i samma deciliter. Oj jävlar. Så vi kör en fyra jäg eller två jägar ner. Och helt ärligt, det här kommer smaka så jävla illa, det är helt stört. Så det är jordgubbar, lime och ja, allt möjligt i den här jävla skiten. Alltså, se inte det. Så fucking spi alltså. Han kommer be... Vänta. Okej. Okay. Jättebra. Magis, då är min drink klar där. Jag kommer kalla den här... Inte surstrumpan, utan bitterstrumpan kommer jag kalla den här. Okej, nu ska jag en egen hemgjord drink här. Så det jag har att jobba med är det här. Lite osäker med den, men den väntar med. Okej, vi ska använda oss utav oss en shaker. Sådär, börjar med lite stark sprit här. Det är alltid gott. Sådär. Sen för att få lite sötmyror så har vi lite sockerlager för... Grabbarna klagar på att vi inte använder det förut. Oj, oj, oj. Just det. Nu kommer vi till det här fina. Här kommer en dekoration i själva drinken. Det tar tid att göra fina drinkar. Jag ska använda mig av de här små grejerna. En dekoration i drinken. Så där. Lite lime för lite... Vi är på Ibiza liksom. Grejen så det ska egentligen vara is i, men det finns ingen is nu. Myntablad. Avsluta med lite final touchen glömde vi också såklart. Lite mer starkt. Oj, oj, oj. Vart har vi den? Där har vi den. Sådär. Vart tyst jag varit. Koncentrerad. Vi har inga sugrör. Jo, det har vi. Okej. Nu är vi klara. Här har vi en Ibiza flower. Jag vet inte riktigt vad som är i nu. Jag har glömt bort lite. Men den ser fin ut. Kasper går ju på utseende och smak. Han vet inte hur jag har gjort det nu, så det är jävligt tur. Får man se sen. Ja, hur har det gått då? Gått bra. Ja, jag känner att jag är nöjd med min drink. Glassen börjar smälta. Oj. Den börjar smälta dock. Men den går. Jag är jävligt nöjd. Om jag ska vara helt ärlig. Vart har vi sugrör? Hoppas att du tar igen. För jag... Det ligger en jävla krambitkniv här. Det ser inte så nice. Ja, vad är det här då? Ja, det är en Ibiza flower. En Ibiza flower. Var är den? Ja, du. Jag har den här jordgubbsgrejen. Jag har lite... coconut grej. Jordgubbsgrejen, coconut grej. Nice. Bacardi. Ja, juice. Den var finare förut. Okej, okay, men det ser ut som att någon har spytt här, ja, uppe. Ja, den var inte så innan. Det var, ja, men det skiter jag fullständigt i. Vad fan, ska jag ny åt det eller? Ja, men jag tänker inte beställa en grog som är 10 år gammal. Nej, men nu vart den det för att jag fick vara först. Nu är du tyst, för det är jag som bedömer här. Ja, först har det ser ut som blod här nere. Jag skulle säga drick inte direkt där, men ja. Det ser ut som någon har spytt här uppe. Lite myntablad här. Alltså, kolla här i. Men fy fan. Nej, alltså jag vill inte dricka någon av de här. Men skärp dig. Ja, drick från mitten typ. Vad fan är det? Kan man smaka eller? Kan man smaka? Nej, jag kommer spyas på riktigt. Jag kommer spy. Nej, alltså jag kommer kräkas. Alltså, nej, jag behöver en fucking sekund att andas.
Han är nämligen inte jätteroliga testerna. Du sa ju att han var god. Jag alltså, trodde det är typ en jävla spya för fan, såklart den inte är god. Vad har vi här då? Men du var så jävla grinig. Ja, fy fan vad kladdigt det var det. Ja, okej, den här kallar jag på sommarskruven. Det är för att det är en glass här som heter skruven. Som, hur gammal är den glassen? Den är inte gammal alls, ja, den är factory new. Faktor nu från priserna. Alltså jag skakar fortfarande. Jag köpte den här. Kan vi typ ta ut en skål, jag kan spy om jag behöver. Nej men du behöver, nej, du kommer inte behöva. Ja, sommarskruven. Ja, det är sommarskruven och den är lite tropisk, mycket orangea mangofärger, du vet, lite tropical vibes. Sommarskruven, det är han har ju också tropical vibes. Ja, fast det här är ännu mer tropical vibes. Jag kör bara så, det här är så som jag skulle vilja ha en drink. Njut. Alltså förstår ni vilken panik jag har, ni har inte sett vad ni har hällt i. Ja, men det är samma sak när jag beställer en grogg och dig på klubben. Och... Fast du ser ju vad jag gör och du blir alltid nöjd. Här, ja, är här blir du också alltid nöjd liksom. Ja. Okej, det luktar ju gott. Exakt. Vänta, alltså du är en sån här grog du skulle ha när du beställer. Alltså vad har du lagt i den? Nej för fan, det ser ut som någon har pissat. Var den värre än Theos? Nej, han tror jag på spion. Ja, min var bättre än han. Ja, så jävla bra, wow, den är bättre än spion liksom. Och vad är här, kloaken? Nej, va? Det bytte som... Nej, alltså, det här är så fucking... Nej, kolla. Fattar inte. Men, va? Min är bra. Bra! Det ser ut som att någon har spytt, käkat upp den och sen spytt ut den skiten igen. Bra! Kolla, kan vi få lite close-up? Tyst om att du har varit vegan och sen bajsat ut skiten. Ja men fy, vänta. Luktar bulle. Ja, luktar bulle, luktar kanelbulle. Nej, jag vet vad du har i. Nej, du har haft i fucking tyngest protein. Nej, kolla, jag blev inte. Jag hade helt ärlig, när jag kom hit idag, jag hade ingen plan alls. Så jag blev inspirerad. Nej, då tänkte du att du käkade ut gräset och sen ser ut det. Nej, utan min plan var, jag blev inspirerad utav din... Jag menar på att säga tomatmojiton, utan jordgubbsmojiton som var röd. Så jag tänkte resbor. Jordgubbsmojiton, vet du hur det är? Nej, just det. Nej, det har inte. Nej, men vi hade ingen is. Så jag tänkte, jag kör utan is och sen så vill jag göra en sur. Så det blev bitterstrumpa. Bitterstrumpa? Då bitter... trodde du alltid kunde hitta i trädgården när vi skickade ner, eller? Nej, det är myntablad egentligen. Men ja, så jag mixar myntablad. Alltså, det är typ tortier. Alltså, på riktigt. Alltså, den är nice. Har du själv smakat den? Ja, jag har smakat den. Jag behöver löpa in på toan eller något. Det är nice. Men det är inte nice, han sa också det är nice. Och det är en sån jävla grog, han skulle vilja beställa in på klubben. Jag fattar inte vad du har för smaklökar. Och du ska aldrig stå bakom baren igen. Kolla min Instagram-bild. Jag ska langa dricka till alla. Jag vill göra en käften. Håll på käften. Oh, yes. Ta det lugnt. Nej, den är nice. Kolla. Jag kommer kräkas och så. Jag behöver en sekund annars. Jag kan inte spy på hans fucking gräsmatta. Jo. Och käften Daniel. Vill du veta resultatet? Ja. Resultat. Ja. Jag har varit som ett par jävla dagisbarn hela bunten. Första, ni alla failade totalt. Och vad var det? Mojiton, det var ju typ det vidrigaste jag smakat hela mitt liv. Du hade, du om någon, du försökte typ ge mig diabetes eller någonting. Samma med dig, du körde ju bara Ramlösa hela jävla vägen. Strawberry daiquiri, där gjorde ni i alla fall lite okej. Okay. Ja, där gjorde ni typ alla bra. Min var bäst. Min var bäst? Min var skit. Du sa min var bäst. Jag sa att alla var bra för fan. Men alltså var bäst i... Och jag hade minst jordgubbar också. Ja, men alltså din såg ju också bäst ut. Exakt. Ja. Yeah, man kollar på hela den. Det var tredje drinken va? Ja, nej, det var tredje drinken. Nummer två var Aperol Spritz. Nej! Nej! Men! Min var bra. Men va? Var min förvattning eller? Din smakade skit. Din smakade bara sprit. Jag har typ ont i huvudet nu på den här. Din var ändå bra. Pina coladan. Ja, ni alla gjorde väl bra ifrån er. Hotshoten, när jag såg Samuel så trodde jag det finns fan ingen som är sämre än han. Men tydligen så finns det någon som är sämre än han. Och det var fan att leta efter. Det var typ det värsta jag sett i hela mitt liv. Tryhard 10 här, 1337, han gjorde bra ifrån sig. Ja, såklart han gjorde. Sen har vi de här. Jag kom in 0 poäng till alla. Nej! Det var det vidrigaste jag smakat i hela mitt liv. Nej! Jo! Smaka själv! Alltså jag ont. Jag känner hur din käft luktar balla. Alltså jag trodde ni ändå skulle typ vara seriös. Men jag vill ändå vinna. Men det här var... Men det är sommar! Vad är det här sommardrink? Ja, orange är det fina färger det. Fin färg! Fin fucking färg! Ja men fan, det är lite regnbågsfärg. Sådana skit ur. Okej, färgval, det var min va?
jag skiter i det, ser ut som att någon har spytt i din. På toppen. Det var fint. Samuel, någon har inte druckit vatten på 10 dagar och pissar gult. Den här jäveln, han har ju käkat gräs och allt möjligt från trädgården och sen spytt i skiten. Nej, alltså inte, nej, alltså på riktigt, det var äckligast jag druckit i hela mitt liv. De här tre sakerna, det var bara äckligt, det var så jävla vidrigt. Men vinnaren, ja, den som kom sist och förtjänar det. Nej. Nej. Trail of fucking Hancho på 21 poäng. 21 poäng. 21 poäng, okej. Okay. 21. Ja, och vem tror ni var bäst då? Jag tror jag. Jag vill ju säga mig själv. Jag vill säga mig själv. 13-37, Theo. Det är jag. Theo kills. Du tror på 13-37, Theo. Mm. Ja, Samuel, du hamnar på 23 poäng. Och Theo? 26. Nej! Yes! Jag tar det. Yeah! Wow! Men om vi vill se en del 3, kommentera vad vi ska göra, vart vi ska vara, om vi ska göra något nytt för 10k likes. Nej men jag grejen är så här, 23 poäng, 3. Det är ändå nöjd över. Med 21 tanke, är fan bra. Alltså 21 liksom. Alltså 26 för första gången är jävligt bra. Ja, men du är tråkig som gjorde bra drinkar. Faktiskt. Sista. Ja, jag kom hit med inställningen och jävligt kul. Och göra äckliga jävla drinkar och få Kasper att spy. Jag var så nära, men nästa gång. I del 3, då händer det. Då händer det.